jacken är ett bete jag verkligen har lärt mig att älska. Ja. För att det är en riktigt bra downsizer och det tillför någonting nytt. Så vi fiskar en stengrynna som håller typ 3 meter med några stora stenar. Men vi har valt att fiska djupbranten ner till 7 meter utanför den. För då vi har sett på ekoloden att det har samlat väldigt mycket betesfisk. Och just nu är abborren och jagar i mellanvattnet. Det dyker väldigt, väldigt snabbt, så man fiskar så här branta kanter och sånt, så kommer man kasta in på rätt grunt vatten. Men man får en crank som följer hela kanten neråt. Det går att fiska den som en järk som vi gör nu, alltså bara små snälla twitch. Annars kan man också köra den bara som en naturlig crank. Det går utmärkt. Nu när det är ganska varmt i vattnet så kör vi lite aggressivare.